50 eller fjorton. Vad säger du ens? Som ni ser här, vi har ja, figurer, mönster. Vi skulle räkna till frågan där är hur många stickor är det i figur nummer 15? Och ni får rita till 15, figur 15, men jag skulle göra så här. Ska jag skriva här, det finns 3. Här är det 5. Och här är det 7. 3. Som ni ser, det ökar hela tiden med 2. Och så plus 2 där. Plus 2. Så här ska man göra. 2 för att testa om det går. 2 gånger 1 är lika med 3. Men vi måste ha 3. Men vi har bara 1. Så adderar vi med 1. Så har vi 2 gånger 1 är 2 plus 1 är lika med 3. Så vi tittar figur 2. Så 2 gånger 2 plus 1 är lika med 5. Det funkar väl. Och sen 2 gånger 3 plus 1 är lika med 7. Det vill säga, om det är 15 och då i A, då måste det vara 2 gånger 15. Addera med 1 är lika med 31, ska det vara. 2 gånger 15 är 30 plus 1 är 31. Så, hur gjorde jag då? Den där som man får där, det är de som är här. Den 1, 2, 3, det är de som finns där. Och den 1 där, bara för att balansera min ekvation. Så 2 gånger 1 plus någonting måste vara 3. Och det fastnade att det blir 1. Och testade jag för alla 3 figurer, det funkar. Det betyder att det kommer att funka också med 15. B då. En figur innehåller 49 stickor. Vilket nummer har figuren? Ja, så har vi 2 multiplicerar med, det vet inte vi. Så skriver vi x, adderar med 1 är lika med 49 ska det vara. Så drar vi båda led med 1, så har vi 2x är lika med 48. Dividerar vi med 2, med 2. Så har vi x är lika med 24. Så hur många, vad säger det? Vilket nummer har figuren? Ja, 24. Och C, skriv en formel för antalet stickor S, skriver det S är lika med. Och då har vi 2 multiplicerat med N, addera med 1, eller jag vet inte om det är N. I figur N, ja, så blir det N, inte X. N.